Hej, Benny Mattsson här. Jag har tystat Söderstadion. I Gävlepodden talar jag ut. Lyssna på Gävlepodden. Säger vi varmt välkommen till Gävlepodden. Benny Guldfot Mattsson. 15 matcher i Gävle IF blev det och 6 mål och 4 assist. Hur är läget? Läget är bara bra och tack så jättemycket för att jag får vara med. Ja, det är ju en ära som jag vet att många Gävle-supportrar vill höra mer av karriären i GIF och karriären efteråt. Eller hur, Johan? Absolut, det är ju en efterfrågad intervju. Många som vill veta lite om Benny Mattsson och vad han gör nu och prata lite om tiden i Gävle. Just det. Visst är det så. Så vad gör du då för något, Benny? Nu så jobbar jag i GIF Sundsvall 50% i elitförberedande akademin och så kombinerar det med att jobba på skolan på NIU. Så att det är 50-50 då. Så att det blir fotboll dygnet runt, alla dagar i veckan i stort sett. Så att det är fantastiskt roligt jobb. Är det en skola med idrottsinriktning då eller? Ja, det är ju fotbollsgymnasiet. Så att det är elitförberedande delarna. Var det en självklarhet att det skulle bli mer fotboll efter karriären? Ja, det tror jag. Jag har alltid haft liksom det i bakhuvudet. Sen är det ju liksom, ibland så är det ju små marginaler liksom som väger vad det blir. Jag läste ju idrott också när jag spelade i Gävle, så jag läste på högskolan där. Så att, någonting åt det hållet har väl alltid varit inställd på. Mm. Vi har ett digert program med dig idag, gå igenom. Vi ska dels gå igenom vad du gjorde innan, Gävle IF 2004. Vi ska gå igenom åren i Gävle IF såklart, åren efteråt, men också komma in på dels lite du berättar om det du gör idag, men också spelarna i Gävle IF idag som du har tränat, som är 3 stycken. Ja, yes. Sebastian Friman och Axel Nässon och Nils Eriksson. Precis, så det kan bli intressant att höra. Men jag tänker att vi börjar med 10 snabba. Och det är ju något du brukar köra med någon som gästar podden. Yeah. Så man får välja ett alternativ av 2 då. Ja, det är inte som en stryktipset. Du får inte gardera utan att det är ja eller nej som gäller. Precis, och det finns vissa svar som är bättre än andra kan man säga. Yeah. Så vi kör igång. Norrporten Arena eller Strömvallen? NP3 Arena kan jag säga då. Just det, Strömvallen finns inte så mycket kvar av, tänkte jag säga. Det är lite ny arena där nere nu. Strömvallen dock finns ju kvar. Ja, den finns ju kvar, men den används inte på samma sätt. Inte för elitfotboll i alla fall. Även om den arenan var ju också fantastisk med läget. Och jag hade väl hoppats att det var där man skulle gjort satsningen. För jag älskade läget, liksom, närheten till stan och området som den låg i. Så att, eller som den ligger i. Mm. Ja, det håller vi med om. Fantastiskt läge där vid Bolongerskogen. Ja, absolut. Det var ju olika planer där som stöptes tyvärr, kan jag tycka så här efterhand. Sen var det fanns ju sin charm också med de här omklädningsrummen och jag tyckte det var charmigt på något sätt också. Alltså, många var ju kanske vana att ha ännu finare liksom, av de större lagen som kom till oss. Men där trivdes vi, hade det bra. Hördes det många svordomar där nere där motståndarlagen? Det beror kanske på lite grann hur det gick i matcherna, men ibland så hörde man väl något. GIF i Gävle eller GIF i Sundsvall? Ja, jag måste säga GIF i Sundsvall eftersom jag jobbar i GIF i Sundsvall. Men det är klart att det ligger varmt om hjärtat när man spelar i en förening tidigare. Jag har många fina minnen och goda vänner i Gävle. Så att, jag hade jättefina år i Gävle. Mm.
Levande bock eller brinnande bock? Det finns ju en charm också om att den brinner, men det är klart att man ska hålla sig på lagens sida, så jag får väl säga att det är bra om den står kvar. Konstgräs eller naturgräs? Jag säger konstgräs för att vi får alla möjlighet att spela på så fina planer som man vill ha. Mm. I det geografiska läget som vi befinner oss i. Sittplats eller ståplats? Då vill jag själv sitta, men jag vill att supportarna ska kunna stå och skapa ett tryck. Och så. Man fick inte gardera, men då får jag väl säga ändå ståplats för supportarna. Ja, vi godkänner den. Det gör vi. Den garderingen, helt klart. Kavaj eller tränarjacka? Jag kör ju tränarjacka, sen får man väl se. Alltså, jag är inte heller på högsta elitnivå där det är tv-sens och så, men skulle man vara i det läget så är det väl att vilja ha kavaj, såklart. Mm. 4-3 eller 1-0 vinst? Jag gillar fart och fräckt och 4-3, säger jag. Mm. Leif Forsberg eller Emil Forsberg? Då säger jag Emil Forsberg, för han det är ändå en kanske den största vi har fått fram i GIF Sundsvalls historia. Så att, Större än dig själv? Ja, absolut. Ja, det här finns inga alternativ, då får man svara bara på frågan. Norrlands huvudstad? Ja, det säger vi sånt så. Jag räknar Gävle till gränsen till Norrland. Mälardalen. Och avslutningsvis, pizza eller pasta? Då säger jag pasta. Vad är det bästa pastastället i Sundsvallen? Ja, jag gillar Etage som ligger ute på Gärdeå. Där brukar jag luncha lite då. Annars är det ju First Hotel Strand som också har extremt bra lunch som jag brukar vara på. Okej. Ja, du klarade det där galant. Ja, det där med lunchen får vi kanske ta med oss nu sen till eftersändningen. Absolut. Vi får gå och äta lite pasta. Ja. Hur skulle du säga om vi kommer in på ungdomsåren? Hur var de? Växa upp och spela här? Ja, jag kommer från en by väster om Sundsvall som heter Ljungaverk. Så jag växte upp i Ljunga IF och var väl tidig in i seniorfotboll. Så att vid 14 års ålder så spelade jag i Division 4 med det laget. Sen så blev det RIG som det var på den tiden. Så jag flyttade till GIF Sundsvall. Och då hade jag också A-kontrakt här då, i 3 år ungefär. Sen var det lite sväng om i gamla 3:an och 2:an då, innan jag landade i Gävle IF. Så det var ungdomsåren var ju framförallt, det var ju Ljunga IF, sen var det ju ganska snabbt in i senior-miljö när jag flyttade till Sundsvall. Mm. Även om jag hade möjlighet att spela i juniorfotboll i Sundsvall också. Mm. Så jag hade ett visst antal matcher där. Var det självklart att bli anfallare? Nej, eller hela mina första år som spelare, då var jag anfallare. Men sen under en ganska lång period så var jag central mittfältare. Och sen var det lite yttermittfält och så tillbaks till forward. Mm. Det har svängt lite grann. Beroende på tränare och lag och sådär. Mm. Och det vi har fastnat lite för när vi kollar upp din karriär innan jag hade gift, det är ju sången 2003 då. När du spelade med IFK Sundsvall. Ja, just det. Och du 23 mål i serien då. Vann skytteligan. Och så vann i DM. Och du slog målrekordet med 29 mål och 4 matcher. Och 16 mål i en match mot Selånger FK. Ja, precis. Ja, det kommer jag ihåg. Och det var ju en tid det kändes som att allt bara, alltså, allt gick in när jag sköt. Liksom. Det spelade nästan ingen roll. Jag missade inga chanser. Så att man hamnar i det där flowet som är fantastiskt skönt att vara i. Hur viktigt är flow för en anfallare? Jag tror att det är klart att det är viktigt. Liksom. Men jag tror att man blir med erfarenhet och så ska man bli bättre att hantera och liksom få mindre svängar i prestationen. Alltså att man blir jämnare. Och att saker och ting runt omkring inte påverkar på samma sätt. Mm-hmm. Minns du den där matchen mot Selången när du gjorde 16 mål? Ja, det minns jag. Selången var ju ett Division 4 lag då, hade väl ramlat ut 3:an året innan, tror jag. Så det var lite ny start för dem, men jag tror vi vann ganska stort 22-0 eller något sånt där, tror jag.
Och du hade spelat i Sialonger också. Ja, precis. Exakt. Så var det. Var det så pass stor kvalitetsskillnad mellan lagen, eller var det att du var så grym form då som gjorde att det blev? Jag tror att det var ganska stor skillnad mellan lagen just i det läget. Och sen så tror jag att det blev lite gamnacke på Sialonger när de målen trillade in en efter ett, eller ett efter ett. Och, ja. Så att, jag kommer inte ihåg den matchen så jätteväl, men ja, det var ändå något speciellt med så många mål. Mm. Var det då det här namnet Guldfot tillkom, eller var det innan det? Jag tror det har liksom hängt med till och från lite grann, så i min uppväxt också. Men jag tror från allra första början så tror jag faktiskt att jag är döpt efter just Buster-tidningen, Benny Guldfot. Så att det är väl egentligen där som är allra första början. Mm. Var det pappa eller mamma som var flitig Buster-läsare, eller? Ja, mamma var det ju inte. Men min pappa spelade fotboll och sådär, så att det är därifrån. Mm. Hur kändes det under den här säsongen med IFK Sundsvall? Var intresse utifrån ganska tidigt som du märkte av? Ja, det var ju några klubbar som hörde av sig. Bland annat så var jag faktiskt att träffa Sandviken också i samma veva. Men det är klart att då lockade det med att Gävle IF var i Superettan också. Men det var någon klubb till också som hörde av sig. Det var ju inte på betydligt lägre, va? Sandviken var i motsvarande division 2, tror jag. Om jag inte minns fel. Hur gick kontakten då? Var det Pelle som... Det var med Gävle, så var det Kenneth som hörde av sig. Sen så var jag under några veckor så var jag nere och tränade med Gävle IF då. Det var ju Andersbergshallen, kommer jag ihåg. Så jag hade ju några resor mellan Sundsvall och Gävle som var nästan på liv och död, kommer jag ihåg. Och snöstorm och så här, riktigt slaskigt. Och, ja. Så att det var jätteroligt. Var det bilresor då? Ja, jag åkte emellan dem några gånger. Så det var kanske så att det var en 6-7 träningar eller något sånt som jag testade innan jag fick erbjudande. Hur kändes det på de där träningarna? Kan tänka mig att det lär var liksom... Du var ju kanske inte ensam och provträna heller, va? Nej, det var ju några till, men jag kommer ihåg att jag var liksom ganska effektiv i målskyttet. Jag gjorde mycket mål där. Jag var ju det som jag sa, i flowet. Man petar in och bollar och man kommer lite rätt och det bara liksom flyter på. Så jag kommer ihåg att jag gjorde ganska mycket mål där. Mm. Du gick in och tog före liksom och visade, tog plats. Ja, det tycker jag. Jag hade ju också... Även om jag kom från ett lägre tempo så hade jag tränat väldigt mycket extra. Så jag var ju väldigt väl fysiskt förberedd och så att jag orkade liksom. Mm. Var det någon på de här träningarna som liksom skulle testa det just där bland gispen? Alltså? Vill du kolla hur mycket tål den här? Nej, det vet jag inte. Nej, det var ju ett supergäng. Jävla IF, det var ju... Så härliga karaktärer och sköna killar bara rakt igenom. Så att, men jag tycker väl en som jag liksom direkt kände var väldigt stark och skicklig var Vuxlin. Självförtroende rakt igenom, kan jag tänka mig. Ja, alltså alltid hög nivå. Aldrig några rippar egentligen, utan alltid väldigt bra. Väldigt liksom noggrann och... Mm. Det var ju någonting som Daniel Westlin också nämnde, att han tyckte att Westlin var lite på kanske en annan nivå. Kanske lite för bra för att spela Superettan egentligen. Det kan väl jag också hålla med. Absolut. Sen är det ju liksom att ha en sån stabilitet och ha så många spelare som har varit tillsammans under lång tid. Det är klart att då blir man stark som grupp och man respekterar varandra och man tar tårt jobb. Så att det var ett härligt gäng. Det är det många har pratat om efteråt, av de här Hugo, Bernhard och Sulan och du också nu, att just att få den där gemenskapen i flera år gjorde att det varit en stark kärna, som att man klarar sig kvar i Allsvenskan trots att man pengamässigt inte, det borde inte vara möjligt. Nej, precis. Jag tror att det också var en bra mix av olika spelartyper. Ja, det är hårt jobbande, och så sen när man gick upp i Allsvenskan och då kom Makondele in som kanske var en av de bästa kontringsspelarna i Allsvenskan vid den tiden. Ja.
så hade man Bernardsson som var otrolig på fasta situationer. Han gjorde väl 8 mål tror jag, om jag inte minns fel, första säsongen i Allsvenskan. Och det var väl en del på fasta, och det var en del på att han orkade fylla på bakre, kommer jag ihåg. Liksom, så att han är lugn för det här. Liksom. Så att, det var en bra mix av olika typer. Av olika spelartyper. Mm. Ja, han vinner ju den interna skytteligan där första säsongen på alla de där nickmålen egentligen. Ja, precis. Sen har jag för mig också att Hammarby var visa intresse. Men att det var någon artikel där för mig om att bonden stannar i Gärde eller något sånt. Ja. Så det var ju roligt. Ja. Det var inte lätt att flytta på dem där. Hugo fick också en anbuden. Ja, precis. Ja, precis. Men vi ska gå in på 2004 då, första året för dig. Mm. Det blev 4 matcher från start och 14 inhopp om jag har fått mina siffror rätt. Hur var det att, hur skulle du beskriva Kenneth Rosén som tränare? Det var ju en, vad ska man säga, en jättevarm person. Hon brydde sig om människan och satt den liksom i fokus och försökte att pusha och väldigt omtänksam människa som passade perfekt i det läget för gruppen. Så att, och jag märkte inte heller av att han var sjuk, det såg man liksom inte under säsongen, utan han jobbade hårt liksom och ja, gjorde ett bra jobb. Mm. Var det stor skillnad att kommer då från IFK Sundsvall någon en, två divisioner under till Superettan? Hur stor skillnad skulle du säga att det var? Nej, men det var stor skillnad. Sen så allt blir på nivå till. Motstånd och nya arenor och allt runt omkring och bättre team runt laget och en helt annan hype. Och det är klart att det varit en väldigt stor skillnad. Allt går mycket snabbare också. Mm. Så att, det tar ett tag att liksom anpassa sig, såklart. Jag tycker jag hade en ganska bra start också. Jag gjorde väl en hel del mål på försäsongen. Jag tror jag gjorde mest mål i laget på försäsongen. Då var jag liksom, jag trodde också, jag tror jag avgjorde det där mot Sandviken i Enrepet. Då trodde jag nog att jag skulle startas. Fast vi hade ju, man kände ju att Westlin och Ytterbom var riktigt, riktigt bra. Mm. Så att, men sen hamnade jag på läktaren då, första matchen ändå. Så att, det var tufft. Men det var bara att jobba på. Sen var jag med i alla trupper efter det. Det där var ju ganska, tänker jag, märklig känsla att det har gått från att gjort så mycket mål under fjolåret och sen hamna på läktaren så där. Reflekterar man något psykologiskt över det? Är det så här mental press på en själv? Ja, fast jag tror jag tänkte mer att jag var så glad att vara på i en så bra miljö och kände att jag utvecklas. Och, så jag tror inte jag liksom, jag la inte fokus på det negativa så då, utan bara att försöka jobba och visa liksom. Jobba varje träning och försöka bli bättre än Westlin. Jag kände att det var framförallt han jag konkurrerade med. Ytterbom var ju den som droppade ner och kunde suga in bollar och hade lite andra kvaliteter än vad vi hade. Jag och Sulan var ju mer djupledsgående och lite mer skulle gå mot mål. Så att, då ville jag försöka hela tiden att förbättra lite liksom. Mm. Det blev ju mycket inhopp, men då får du samtidigt bli mycket perspektiv på sidan om vad som var så pass bra så att klubben kunde gå upp. Alltså, kände du någonting att under säsongen att wow, nu kan det här kan ju faktiskt gå vägen? För Hugo har beskrivit bland annat att sista försäsongsmatchen när de mötte lag på Kungsbäck så var det så dåligt att ni samlades typ. Ja, det kommer jag. Sa att det här håller inte, det kommer åka ur Superettan då. Mm. Jag kommer också ihåg att när vi mötte Öster borta så hade de något reportage. Då, jag vet att jag läste i matchprogrammet i år och i Gävle IFUR. Det låg ju ändå med en bit upp. Liksom. Så att det gjorde väl också att man tog ner förväntningarna för att vara i toppen hela tiden. Liksom. Man tänkte inte så mycket på det utan jobba hårt varje match för att försöka ta 3 poäng och kanske inte trilla ur. Sen så med segrar och poäng och självförtroende så vart vi bättre och bättre. Jag kommer ihåg Häcken vann ju det året också. Mm. Jag kommer ihåg den hemmamatchen. Den var ju otroligt stark. Vann med 4, jag tror det var 4-1. Mm. Och då var ju Voxlin var ju otroligt bra. Just den matchen.
när det blir sådana negativa skriverier så kanske man tar det som en tändvätska också. Kanske främst i en sån grupp också som är så stark och så sammanspelt. Antar jag liksom att det står i tidningen att ja, den här säsongen åker man ur. Det kan ju vara en bra tändvätska också, antar jag. Ja, men framförallt sen när vi var i Allsvenskan kändes det som att skakar vi fram en hörna så då är liksom det här bra gjort nästan. Så att verkligen slå i underläge. Det kan ju också ha sin fördel såklart. Vad skulle du säga är, vad var grundprincipen i Kenneth Roséns anfallsfotboll? Nej, man ville ha med mycket spelare framåt. Och, vi hade väl också liknande att det var ju var en hel del inläggsspel. Och, men att framförallt så var det ju forwardsarbete tycker jag med Ytterbom och Westlin som var enormt bra, som vi skapade mycket via dem. Så de var ju väl outstanding som man säger som forwards i serien. Mm. Just tillsammans också. Så att, och det kände jag också senare att när jag fick chans att spela med Ytterbom så växte man av det. Han gjorde andra bättre. För jag kunde ju känna också under den här perioden att han gjorde sällan mål och så. Och så tyckte man själv att han gjorde ofta mål. Man kanske kollar på lite fel sätt liksom, hur man, varför man inte platsar. Men sen när man väl spelade med honom förstod man alltså, hur bra han egentligen var. Så att, otroligt stark felvänd och hjälpsam på alla sätt. Liksom. Mm, svår att ta bollen av. Ja, jättesvår. Ja, Sulan benämnde honom som den absolut smartaste spelaren i truppen. Mm. Ja, det är väl beredd att hålla med om. Absolut. Mm. Och ditt mål under säsongen kommer ju mot Västerås SK. Ja, precis. Jag tror jag hoppade in i den matchen. På slutet tror jag hoppade in. Ja, och det var väl någonstans där det började att se riktigt bra ut, tror jag. För att jag skulle ta steget upp. Mm. Men det var väl 3-1 målet också, tror jag. Mm. Jag tror jag vann med 3-1. Robert Schlid tror jag gjorde 2-1 på straff. Ja, just det. Det var där och såg. Ja, precis. Efter den matchen så var det ju avgörandet. Den hade läget avgöra hemma mot Café Opera på Strömvallen. Ja, exakt. Då har det varit lite flopp. Mm. 4-2 förlust. Ja. Mikael Edvardsson gör ett mål. Ja, just det. Men ja, det var upplagt för en stor fest, men... Precis, men den kom av sig. Men festen blev ju istället på Rudalen. Mm. Så att, jag kommer inte riktigt ihåg exakt hur det var, men jag tror att vi det hängde lite på målskillnad och visst var det så. Mm, det var otroligt. Vi hade bra målskillnad, så vi behövde bara liksom hålla undan och inte släppa in mycket mål. Mm. Så skulle vi klara det. Och det blev ju att vi kryssade, tror jag. Jag tror vi grisade till en 0-0 match där. Och det var liksom det jag också kommer ihåg därifrån, det var att Anders Wikström var ju på sidan då, som ersättare. Och han hade en bonus. Alltså att skulle han hoppa in så skulle han få visst mycket pengar. Så som skulle. Så. Och när det var liksom började gå mot slutet så blev han argare. Men han kom in i typ 90 eller 89 eller något sånt. Så att det liksom, han fick sin bonus. Hur många siffror var det den bonusen då? Det var inte så mycket pengar, tror jag. Men det var väl ändå i den åldern och på den tiden så var det ändå. Det var väl i alla fall bra pengar till segerfesten kanske. Mm. Vad kommer du mer ihåg från dagen och festen där? Ja, jag kommer ihåg att jag tror inte det var någon jätteförberedelse liksom för att vi skulle gå upp. Jag tror inte man hade tagit någonting alls i förskott. Utan minns jag inte fel så stannade vi på typ en mack och köpte några folköl. Vägen. Så det var väldigt lugnt och sansat. Det var väl lite champagne sprut i omklädningsrummet om jag inte minns fel. Sen var det inte så mycket mer och sen var vi på O'Leary's på kvällen. Så det var en jättetrevlig avslutning. Mm. Vi glömmer bort att lämna inflygningen på. Ja, Röde. Precis. Hittat. Just det. Mm. Ja, precis. Så hade vi. Ja, precis. Möttes upp av lite supportrar. Precis. Det var trevligt. Mm. Hur är du då, Johan? Nej, jag var tyvärr inte och mötte upp. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag kommer ihåg att jag satt och följde det där på text-tv. Just det där, den där matchen, sista matchen där när det skulle bli klart och sådär. Men i övrigt så kommer jag faktiskt inte ihåg vad jag gjorde. Mer än att jag firade och knöt en näven då
Jag vet inte vad det blir, blått va, eller något sånt där när resultatet är klart på på text-tv. Ja, det här var ju en tid då matcher inte tv-sändes naturligt. Nej. Jag tror att den här tv-sändes ens. Men jag har hört att det var, jag var ju tyvärr inte där, men att det var ganska trist och tråkig match. Ja, det var en 100% 0-0 match. Det var ju knappt några målchanser, om jag inte minns fel. Och jag kommer ihåg när jag kom in också, det var ju mest bara att försöka ha fast bollen och liksom få tiden att gå lite sådär. Mm. Ja, det var väldigt stort i alla fall hur som helst när ni gick upp, för att jag menar, de här svenska åren som man kommer ihåg själv, de är ju inte många. Jag var ju bara 6-7 år sådär när Gävle spelade allsvenskan innan det, så att det kändes väldigt stort då när ni gick upp faktiskt. Mm. Och kommande säsong 2005 blir betydligt bättre för din egen del. Du startar 12 matcher, räknar jag med Svenska Cupen nu då, och 7 inhopp och gör 4 mål. Och ett av de här målen är ju det som har gjort dig känd över hela Sverige, framförallt i Gävle IF-kretsar. Det är ju målet mot Hammarby den 26 juni. Just det. Jag kommer ihåg att jag hade ganska tufft borta facit fram till dess, om jag inte minns fel. Och jag trodde ju inte själv att jag skulle starta den matchen på förhand, så det var en liten överraskning. Men det var någonstans i 75 minuten tror jag som Magnus Wikström nickade en hörna och så petade in den bara. Det var inte så stor grej av mig att peta in den var på rätt ställe, men det blev ju dock mål och en viktig vinst som också gjorde, tror jag, att vi vann ganska många bortamatcher sen. Vi blev ganska starka. Jag tror att vi blev nästan starkare borta än hemma innan det var färdigt. Vann en kommande bortamatch efteråt mot Göteborg. Ja. Det är Bernhardsson som avgjorde. Ja, precis. Värt att nämna i den matchen mot Hammarby, det är just att du tystar ju hela Söderstadion också. Det är också sådär extra skönt som jävlig supporter naturligtvis med ett kokande Söderstadion som blir totalt knäppt tyst. Så det är sånt där som man kommer ihåg. Jag kommer ihåg att vi fick jobba jättehårt i försvar. Och Pelle ropade någon gång där i 10 minuter kvar och något. Är du trött? Men alltså det, vad svarar man som spelare på det? Liksom? Jag skulle aldrig svara ja. Utan man vill ju inte gå av såklart. Att det var ju bara, jag skrek bara nej, jag kör. Så det var hårt jobb ända in i det sista. Men de skapade ganska mycket. Men jag kommer ihåg att Hugosson också gjorde en kanonmatch. Hur upplevde du uppståndelsen som kom efteråt med den här första vinsten på 71 år? Och var det då det här smeknamnet när Guldfot kom upp? Ja, det var ganska lugnt. Det var någon intervju där direkt efter. Men sen, om det var vid 6-tiden på morgonen, började jag ringa. Och då var det radiointervjuer och det var tv och det var allt möjligt. Det var ganska stor uppståndelse. Men det var roligt. Mm. Vi har fått med Magnus Wikström i vår podd här, och han har ju sagt att han är lite missnöjd att du snodde målet. Tog all fail. Ja. Typiskt måltjuv. Ja. Det är du som var... Det var lite innan Jakob Olof kom till GIF. Han var också otroligt stor måltjuv på det sättet. Ja, just det. Eller otroligt duktig på en mål framförallt. Mm. Ja, men det blir ju en ganska trevlig start. Det är en ganska tuff start på allsvenskan då. Det är ju, börjar ju med 3 raka förluster och tills kommer den här matchen mot Tora Syriska hemma på Strömvallen som innan den andra matchen. Just det. Kände ni att nu är det stor press? Nej, alltså jag upplevde det aldrig så, utan gruppen var väldigt trygg och Pelle var väldigt tydlig och att vi måste jobba långsiktigt, och det kändes aldrig som att vi var stressade på något sätt. Utan det var, vi skulle jobba metodiskt och tro på det vi gör, och det gjorde vi hela tiden. Jag kände aldrig att det var att jag var stressad, pressad, utan jag tror också att jag var också väldigt glad för att vara i Gävle IF och njöt bara egentligen och var i allsvenskan och året innan att vara i Superettan, så att jag la mer fokus på det liksom, att njuta av matcherna och ge allt bara och se hur långt det skulle räcka. Mm. Det kändes aldrig som att det var uppstressat. Det kände jag inte.
Var det några under tiden som du gick med i laget än andra? Ja, Wikström, Anders Wikström gick jag väl med mest, tror jag. Sen var det en del med Sulan också. Mm. Ja, framförallt dem. Sen kom det och gick lite spelare och sådär, så det var lite olika. Var inte Josef Engiol som vi pratade om i podden? Nej, ja, just det. Han är precis... han hängde också lite med sådär. Mm. Var väldigt, hur var han som person? Jättesocial. Supersocial. Han skickade till mig meddelanden till mig ibland nu för tiden. Mm. Liksom. Så att jag har lite kontakt med honom sådär, ja. Ibland. Vad gör han idag? Han är i Frankrike och jag har faktiskt inte riktigt koll. Men han drog till Frankrike i alla fall. Mm. Så att någonting där. Spännande. Mm. Ja, kanske inte så duktig fotbollsspelare men en fin person då. Väldigt fin person och bidrog på sitt sätt ändå. Även om han inte slog sig in. Så att, men det är alltid så ett lag att det är 11 som startar då. Det är några som inte slår sig in. Så att, han hade kanske mer is än man fick ut också. Svår position att konkurrera på också. Ja, absolut. Ja. Nu kan han vara både mittback och defensiv mittfältare. Men det var ju som Wåhlin eller mittbacksparet. Liksom. Så det var ju tufft. Ja. Mm. Ja, du gjorde ju mål också under året i förlusten mot Djurgården hemma. Ja, precis. Och matchen därefter i vinst mot Halmstad 4-1. Just sen det. Två mål i Svenska Cupen då. Just det. Kommer du ihåg de här målen? Ja, Djurgården var ju någon, undrar om det var, kan det vara Johan Claesson som släppte en djupled eller Bernhardsson. Och så sköt jag från, det var ganska snyggt mål, från höger kant på något sätt upp i första nättaket krysset. Mm. Svagt minnade det faktiskt. Ja, nej, men det var snyggt mål. Sen Halmstad borta så då gick jag emot första stolpen. Jag tror det var Makondele som rundade liksom på vänsterkanten och kom runt. Och så spelade jag eller jag backade ur och la in den bara. Lite ett klassiskt jävla mål via Makondele liksom. Ja, men jag kommer ihåg att Pelle pratade om det, att jag gillar egentligen att du inte går hela vägen mot första stolpen. För det var det vi skulle göra. Liksom. Men att du gjorde ju mål, så det känns ju okej. Liksom. Men det var också en match som var på förhand väldigt tuff. Halmstad borta och det blev 4-1, står det så. Mm. Och det var framförallt Makondele som hade show den matchen. Så att, han var, det var väl där någonstans det tog riktigt fart för honom, tror jag. Mm. Han var också en del petad i början. Ja, det är lätt att glömma bort det. Många av det har ju Alexander Gant som kommer efter att ha försvunnit från GIF, men som också är ett tydligt exempel att det tar ett tag innan man kommer in och kommer igång. Så, men det är också i jävla GIF liksom. Men det var också, jag tycker att det också var en styrka av Pelle att han var tydlig med vad som krävdes. Och känslan jag hade då, det var att Makondele jobbar inte lika hårt heller i defensiven som man sedan gjorde när man började spela. Mm. Då blev det mer helspelare och då följde alla bitar på plats. Han är lite svårt att komma överens med underlaget på konstgräset, vet du, minns jag. Då när han fick chanser i början. Ja, men det var ju också att det konstgräset då, vi vattnade ju aldrig heller. Liksom, för att det skulle vara torrt och svårt för motståndare. Och Anders Svensson hade svårt för man kan dela också. Ja, Anders Svensson hade inte heller lättare. Att det var... Den fastnade och gick ju svårt att skjuta. Sådär. Mycket svordomar från Anders Svensson. Ja, precis. Så att, men annars så tror jag väl ändå Makondele en av dem som var absolut mest teknisk av alla. Så att det var kanske han som hade ändå minst problem med underlag och så vidare. Vad kan du säga, vad var skillnaden för dig i ditt spel med, från Kenneth till Pelle? Jag spelade ju lite mer under Pelle så... Det var väl mer att Pelle, han var ju väldigt tydlig vad han ville att jag skulle förbättra. Han var i felvända spelet och bolla bollen bättre. Och det hade inte jag jobbat med så mycket innan, utan det var ju mest att gå på mål och liksom inte så här. Så att det var väl också att bli en mer helspelare och defensiva jobbet såklart. Mm. Sådana bitar. Är det, har någon av de här tränarna influerat dig i dagens tränare? Ja, alltså man försöker alltid ta bitar av alla goda ledare som man har haft. Liksom. Så att man försöker alltid lära sig något. Pelle har varit en bra inspiratör som ledare för mig. Han fick med sig gruppen bra och väldigt tydlig och väldigt noggrann.
Så det fanns många fina delar att lära av att ta med sig. Mm. Tänker att Robert Strid, ja, han klev in som assisterande tränare under den här säsongen. Mm. Mm. Vad har du att säga om hans? Han fanns inte kvar så länge i föreningen utan påbörjade att bli brandman sen. Men du har inte pratat så mycket om honom innan. Nej, men det var också en sån här superkille. Han var noggrann och sen var det en, man hade respekt sen tidigare också. Han var en väldigt duktig spelare sen innan. Så att han tillförde absolut under sin tid som ledare. Mm. Ja. Han hade ju erfarenhet också från spel själv, så att det fanns ju mycket att ta av därifrån. Fick han gå in och ta mer försvarsspelet? Nej, jag tror Pelle var väl den som hade, jag kommer inte ihåg exakt, men det var väl Pelles styrka. Liksom. Organisationen, försvarsspel. Och, så att, sen hur de delade upp det vet jag inte exakt. Det tror jag inte jag tänkte på ens. Liksom. Utan det var nog lite olika. Mm. En tråkig sak med den sången, det är ju att mitt under sommaren där så kom ju du i media, men din flickvän också. Ja, precis. Att hon vart, det var en knivman som gick runt och knivskar, tror det var kvinnor framförallt som var målgruppen. Och då var det din flickvän som precis. Blev. Hur precis. Påverkade det dig och personligen och ditt fotbollsspel? Svårt att säga, men jag kommer ihåg den där kvällen, jag tror att det var en fredagkväll om jag inte minns fel. Och jag låg hemma och sov och så ringde hennes kompis och sa att Maria Teresa blev knivskuren, de måste komma fort. Liksom. Så att jag hoppade bara upp och snabbt iväg ner på stan liksom, och mötte upp då, och sen körde hon till sjukhuset. Då. Så det var ju, men det var ju ganska rejäl bara på ena skinkan som hon var skuren. Det var säkert ett par decimeter eller mer långt. Och det var en mattkniv som man skurade med. Mm. Så att, sen hur det påverkade mig på fotbollsplan är svårt att säga. Men jag tycker kanske inte speciellt mycket. Jag försökte vara nära varandra bara vi två. Hon var ju, blev lite rädd för att gå ut och sådär. Så att, det var väl sådana bitar. Mm. Ja, och jag tänker mig att det ger men för en del fram. Det tog några år innan hon... Innan det där släppte. Mm. Men till roliga saker då. Ni klarade kvar i Allsvenskan. Efter sista matchen där. Vinst mot Assyriska med 3-0 tror jag det blev. Ja, precis. Så det var en tuff match. Jag tror Assyriska hade redan åkt ur. Det var klart att de skulle lämna serien. Men de hade boll i havet. Och jag tror att jag hade en stolpträff ganska tidigt här för mig. Bernhardsson inte med så stolt om jag inte minns fel. Men det var ju någonstans där i, jag tror det var 0-0 i halvtid också, när Ytterbom blir neddragen och det blir straff. Mm. Och så gör vi 1-0, då faller de ihop som ett korthus och ger upp egentligen. Och då blir det ju 3-0 och det blir ju aldrig någon fara alls. Det blir ett lag på plan, känns som. Mm. Och samtidigt parallellt pågår Ytterborg-Landskrona tror jag. Som de visar på storskärmen att Göteborg, vi tror vi behövde hjälp av Göteborg på att de började ta poäng av Landskrona på något sätt för att undvika kvalplatsen. Ja, precis. Jag tror att det var något sånt. Precis. De blev ute för oss. Ja, precis. Göteborg vann där mot Landskrona. Men jag kommer ihåg att vet han, André Lindahl tjej eller något sånt. Kommer du ihåg det? I Landskrona, jag tror han hade något friläge och det var någon bra benparad från Göteborgs målvakt och sådär. Mm. Så att det var ganska små marginaler ändå liksom, om man började titta på matcherna. Mm, det är svårt sådär att möta ett lag som är färdigt att åka ur också, för att de har ju inte någonting att förlora. Exakt. Heller. Och de vill ju gärna kanske ställa till det lite för er också naturligtvis. Och Gösta Syriska var ju extremt bollskickligt lag. Och kunde hålla bollen, och väldigt svårt att pressa dem och... Ja, och de skapade en del också på sig i första här, så att, ja, det var en tuff match. Vad skulle du säga, vad är nyckeln till att ni höll er kvar? Nej, men jag tror att det var att vi hade tålamod och trodde på att vi skulle lösa det på lång sikt och inte stressade upp oss. Sen tror jag vi hade många olika
spelartyper som passade bra. Men som jag var inne på tidigare var det Bernhardsson som var jättestark på fasta, och vi hade Magnus Wikström bra på fasta situationer. Vi hade några bra kontringsspelare med Makondele i spetsen, och vi hade Ytterbom som kunde suga in bollar, och vi hade Westlin som var bra målskytt, och ja, stabil backlinje ska man säga. Mm. Boxlin var ju liksom också navet i det hela. Det var han som var den, ska jag säga, allra viktigaste spelaren under alla år jag var i Gävle IF. Mm. Hur ser du på den här tråkstämpeln då som Gävle fick? Jag vet att i intervjuen med Sulan så sa han ju det, att det var inte så, det kanske inte var det roligaste spelet att spela liksom Pelles modell där, men att det kanske var, det var väl nödvändigt att spela efter den trupp som ni hade till, ja, som fanns liksom i laget då. Jag tror också att det är väl nyckeln för en tränare också, att se vad man har för material och kunna få ut så mycket som möjligt av materialet. Och det tycker jag att det går väl inte att säga emot än att vi fick vid de här åren. Så att, sen så är det väl att jag, Sulan, han kommer från Göteborg, så att han hade väl andra krav än mig som kom från lägre division. Så att vi kommer från olika liksom, lag och olika divisioner, så att då tänker man väl lite olika också. Jag var ju mer liksom, jag var väldigt glad att vara i divisionen och var beredd att göra det som krävdes. Sulan kanske hade lite mer krav, han ville till nästa nivå liksom, på något sätt, eller tillbaks liksom, till den nivå han hade haft som högst. Liksom. Mm. Om man går tillbaks då till som assyriska som vi nämnde då, de var duktiga på att hålla i bollen och spela ganska trevlig fotboll, men de åkte ur och ni var kvar liksom, så att... Precis. Det var väl så också att assyriska fick en friplats, var det inte så? Örebro, ja, var det så att det var, så att egentligen var de inte liksom heller kvalificerade enligt liksom den normalen, utan att de fick Örebros plats på grund av deras elitlicens. Mm. Att, de kanske inte heller hade liksom var helt hundra förberedd. Jag vet inte exakt när de fick platsen heller, om de hann förbereda sig fullt ut. Mm. Nej, det är ju svårt naturligtvis. Det är ju en annan ekonomi när man spelar allsvenskan. Mm. Ja, precis. Sen var det väl under många år i Gävle IF att viktigt att sälja spelare, och det var väl det Pelle var allra bäst på, tänkte jag säga, utbilda spelare och sälja vidare. Ja, kunna utveckla laget steg för steg utifrån att man kanske får in lite mer intäkter och så vidare. Så att bygga laget liksom. Det var ju omtalat just att man hade extra träning med forwards. Var det någonting som han införde redan då när du var där, eller? Det kommer jag ihåg att vi hade jobbat med en del avslut och hur vi skulle förhålla oss till varandra lite grann och sådär. Så att det tror jag var, det var viktigt. Mm. Vad är viktigt att tänka på för en supporter som för mig att förstå? Hur ska man avsluta liksom? Är det en officiell teknik? Nej, men det var väl lite grann utifrån man spelar ut bollen mot höger, att man fick den i djupled mot höger sida, att kanske hålla undan med höger arm och avsluta med bortre fot så att han inte motståndaren kom åt bollen till exempel, skulle det kunna vara det. Eller att curla in den om målvakten stod på ett visst sätt, eller ja, sådana saker. Okej, spännande. Sista säsongen för dig då, det är ju säsongen 2006. Ja. Det är 4 starter, 10 inhopp. Om man räknar ihop Svenska Cupen och Allsvenskan. Och det blev ju, när jag kollade på statistiken för dig, mycket korta minuter fick hoppa in då. Ja. Mycket sista 5-10 minuterna. Hur, det bara... hur känns det som anfallare? Om man vill spela mycket i mål. Ja, det är klart man vill alltid spela mycket. Och då kom jag ihåg också att konkurrensen höjdes ju ordentligt, för att Christian Wickman kom in i truppen och var ju väldigt etablerad, hade väl 100 landskamper och sånt för Estland. Och höll en jättehög nivå när han kom. Jag kommer ihåg i veckan, hans första vecka, jag tror han gjorde 100 mål på träning ungefär. Så att han var ju enormt bra ut. Så att det var ju inte så mycket att säga om det liksom. Utan det var ju bara att försöka jobba hårt och hitta en plats att spela liksom, på något sätt. Jag var inte alltid forward heller när jag hoppade in, utan det var någon ytter mitt fält och lite sådär. Så att
Och det var framförallt jag tror att konkurrensen höjdes. Så att, sen tror jag inte att min prestation hade klart att man behöver lite speltid för att kunna prestera såklart. Så att, jag tänkte säga det, det är svårt att kanske göra någonting på 5-10 minuter så där och göra något avtryck i en match. Då kan det ju också vara att man leder med 1-0 och så ska man försvara. Liksom. Så det är inte alltid att det blir ett liksom rent forwardspel heller, så, eller vad man ska säga. Jag kommer ihåg, jag kom ofta in som forward i första året där i Superettan. Och Anders Wikström kom in som defensiv mittfältare, fast han var också egentligen mittback. För att hålla rent liksom. Och jag skulle försöka få fast bollen och hålla undan. Liksom. Så det var liksom inte alltid att det var för att vi skulle göra fler mål. Liksom. Utan det var kanske att bevaka en ledning eller få tiden att gå lite grann också. Hur var dialogen med Pelle kring din speltid och sådär? Nej, men jag tycker han var väldigt tydlig. Jag pratar ofta med honom om att det är framförallt felvända spelet, det är bättre att skydda boll och värdera pass och så vidare. Sen var det någon gång när vi mötte Hammar vid U21 på Strömvallen. Så pratade med mig efter att nu ser jag att du är redo liksom för att börja spela. Nu har du sett att du har liksom utvecklat det här spelet. Då fick jag också mer tid sen. Mm. Så att, det var någonting, man jobbar man hårt och liksom gjorde som han förväntade sig, då fick man också förtroende. Mm. Det är viktigt också som tränare att tala om för spelarna vad man förväntar sig som tränare också kanske. Just som du pratar om där, ja, att han talar om vilka bitar som man ska jobba med. Absolut, och det tycker jag var ju också en styrka hos honom, och det gav också mig motivation. Att, då visste jag att om jag gör det här och löser det här, då kommer jag få chansen. Så att, vilket också fick det. Mm. Och innan du lämnade klubben så var du ju högst delaktig i Europaspelet i året. Ja, GIF hade ju fått en plats tack vare att man var så trevligt och snällt lag. Precis. Tog inte så många gula kort och publiken uppträdde sig väldigt, väldigt trevligt på läktaren. Och ni fick ju möta då... Slaneshli. Ja, det klarade ju uttalet. Nej, men... Perfekt. Jag vågar inte på med det. Nej, det stavas inte så, men det är uttalat så. Och det var ju ett reportage där i Offside bland annat. Just det. Där det verkligen var snälla gäll IF mot kanske inte lika trevliga laget från Wales. Nej, precis. Hur upplevde du den? Nej, men det var ju, jag kommer ihåg inför match, vi spelade på Råsunda då också, för Strömvallen höll ju inte måttet för Europaspel. Mm. Då pratade jag om att Pelle pratade om att vi ska absolut inte liksom börja diskutera med domarna och riskera kort och liksom sådana saker. Sen efter en bit inom matchen, man såg ju dem uppträdde, de var ju på domaren hela tiden och var klungar och skrek. Och, ja, då kom jag att Pelle ropa ut, vi måste göra precis tvärtom. Vi måste på domaren, vi också, vi fick ju inte en frispark med oss. Liksom. Så att det var lite ovant, det var väldigt annorlunda än vad man var van. Mm. Från Sverige då. Och de gjorde precis allt man bara kunde för att vinna matchen. Det var mycket tjuvnyp och det var, ja, det var massa saker som man inte upplever i Sverige. Jag kommer ihåg borta matchen också, där så ska vi träna, då har de tagit bort nätet från målen. Så att vi kommer till en plan där målen sitter fastgjuten i marken utan nät. Gick inte flytta några mål, och så skulle vi byta om ner i en sunkig källare som, jag tror inte det var någon lyser där eller. Det var liksom inte så här... Psykologiskt här då? Inte så här välkomnande heller. Nej. Ja. Men sen uppskattade väl nivån på deras lag var klart lägre. Men de har ändå lyckats de slå ut oss. Så att det var det psykologiska de gjorde så? No, svårt att säga. Men vi ledde ju också med 1-0 på Råsunda länge. Det var väl typ 89 minuter och sånt där. 1-1 och sen 1-2 i övertid. Det var ju något sånt. Mm. Vi gjorde två mål alldeles i slutet. Sen borta så hade vi lite målchanser och sådär, men det räckte inte riktigt till. Jag tror vi kryssade borta. Var det 0-0 där, tror jag. Mm. Ja, jag har fan att det var så. Mm. Ja, men hela matchen blev utvisad. Ja, så kanske var det också. Ja, så var det. Ja, precis. Ja, just det. De hade ju någon snabb Griffith, heter han. Kommer ihåg. Snabb forward som var duktig. Mm. Och han kom sen och ville... Jag ville signa för jag blev IF efter matchen. Så. Ja. Så,
komiskt. Pelle var inte sugen. Nej, det var ju aldrig något av det där. Det vet jag inte hur. Jag tror inte jag kom någon vart med det. Men kom alltså ju... fram efter matchen och sa det. Ja, men efter när vi stod och väntade vid bussen. Kanske var mest på håna liksom så här. Ja, ja, jag vet inte. Eller så är det kanske ett bevis på nivån på fotbollen här i Wales. Ja, precis. Jag kommer ihåg Johan, vår fysstränare Johan Holmström hade också någon. Jag tror han sprutade ner någon i publiken med vatten. Men det vart aldrig något av det där. Hade det skett nu så tror jag det kanske har blivit någon, ja, någon böter eller något liknande. Säkert. Så det var lite så här heta känslor från sidan. Han skrek mycket. Jag kommer ihåg också innan matchen i spelartunneln så deras kapten var säkert 2 meter nästan och tog av sig tröjan och gick och skrek på engelska allt de skulle göra med oss liksom, och gick och skrek oss i ansiktet och liksom saker. Så det var ju också annorlunda mot vad man var van liksom. Var det någon som mottog då? Nej, alla var ju jätteförvånade vad han höll på med. Sen var det så också de matcherna, jag startade de matcherna om jag inte minns fel, och det var väl lite grann från också att Ytterbom fick ju inte spela. För att han, det var någonting med allergin han hade, något sånt. Ja, astmaallergi tror jag. Rival också tror jag. Ja, det kanske var så med han också. Och att de inte hade sökt dispens tror jag. Mm. Så att de var inte ens tillgängliga. Sen, så att, ja, så var det. Mm. Hur kändes det avskedet? Det kom ju under augusti månad 2006. Då blev det klart att det blir tillbaka där vi sitter idag då, Sundsvall. Jag kommer ihåg att jag pratade med Pelle då. Mika hade ju tagit över som Mika Sankar som tränare för GIF efter David Wilson då. Och behövde väl få in någon spelare då. Och det var väl kanske just kanske inte mig som spelare ska jag tro efterhand, utan mer karaktären han behövde få in tror jag. Men som var beredd i allt liksom. Sundsvall låg också i jätteutsatt position. Jättelångt ner i Superettan om det var sist eller om det var näst sist, men långt upp till strecket. Så att det var väl lite tankar fram och tillbaks från allsvenskan ner till kanske riskera att gå ur Superettan. Samtidigt så min sambo då som är min nuvarande fru, Maria Therese, var ju också arbetslös i Gävle vid den tidpunkten och ville ju hemåt för att börja jobba med bättre kontakter i Sundsvall såklart. Så det var lite det som också påverkade. Mm. Och jag kommer ihåg att jag pratade med Pelle under den här tiden och han sa att ja, alltså det är tuff konkurrens här och du är ändå med och spelar en del, men det kommer inte vara mindre konkurrens i Sundsvall, för titta på deras forwards. Det var många etablerade också. Det var ju Hermansson och Micke Dahlberg och Johan Patriksson. Och det var väldigt många bra spelare i Sundsvall, fast man låg så dåligt till också. Att, men det blev till slut flytt då. Och några år i Sundsvall innan jag klev in på tränarsidan. Jag tänker vi kan avsluta lite din gamla GIF-tid med Gävle GIF då kanske. Det kanske blir förvirrande när man säger GIF. Ja, det blir mycket Gävle GIF. Jag tänker GIF Sundsvall kanske först då. Mycket diskussioner kring det där, vilket som är det riktiga GIF. Din egen podd. Ja, det var precis. Det var väl Stisse som skrev det på Twitter att det riktiga GIF måste ju vara det i Gävle för att vi startar. Ja, de är äldre. Mm. Föreningen är äldre. Du har lyft en ny boll här nu. Ja, visst. Ja, men det är alltid roligt med diskussioner. Jag tänker att vi kan komma in på, jag bad dig ut din bästa elva baserat på spelare. Ja. Då har den här Johan också gjort. Ja. Så kan om du vill ta din första, Benny. Ja, jag har väl inte riktigt så här stenklart för, men vi får väl diskutera oss fram för att höra vad ni tycker. Men jag tycker Hugosson är ju svårbaserad. Han är ju given. Sen måste ju Hedlund måste ju vara där med den karaktären och den chefen som han var. Och sen måste ju Magnus Wikström också. Sen under min tid var ju inte Anders lika framstående som han till slut blev. Mm. Men om man ska sätta han som högerback kanske då, ändå. Reval spelar ganska mycket, sen var det ju vilka mer var det där? Det var mest Rival, Bernhard. Bernhard var till senare. Han var yttermittfält mest. Ja, då jag var. Yttermittfält, ja. Så Bernhard måste nog bli yttermittfält. Höger ytter får han bli. Mm. Och sen måste ju Makondele vara på en annan kant. Boxlin måste också bli en given centralt. Mm.
Sen vänsterback blir väl Patrik Karlsson då, som Ture som var ju med i Superettan, men Patrik spelar ju mer i Allsvenskan, så då blir det han. Vad hade vi mer för centrala spelare? Det var ju Johan Claesson, var ju Jossa hade vi. Vi hade det med då, så att jag inte missar någon här. Jossa, Voxa var ju där. Josef Engjoll har vi pratat om. Särskilt inte platsade där. Om det ska bli Jossa då, för den fantastisk jämna nivån han alltid höll. Han kunde vara jämn bra och jämn dålig. Nej då, han var alltid, han höll en hög nivå tycker jag. Alltså, men han var aldrig ojämn. Det var alltid jämn, liksom, jämn nivå på han. Man fick det man förväntade sig. Ja, verkligen. Sen forwardsparet måste ju bli Sulan och Ytterbomna som ändå var dem. De som var allra bästa, även om Wickman kom in, och, men han känns som han dansade under en vår på något sätt. Han var ju väldigt, väldigt, väldigt bra när han kom. Sen vet jag inte om han inte riktigt trivdes. Det kändes som att det var något sånt. För han, efter sommarledigheten så var han lite tyngre när han kom tillbaka. Så det gick, det vart aldrig liksom den succén man trodde på förhand. Men en härlig superkille liksom, på alla sätt. Men det vart inte riktigt klaffer, liksom, eller vad man ska säga. Då är era älvar ungefär jämnbörda kan man säga. Du har tagit Jannik Papopa på höger mittfältet och Bernarsson på högerbacken. Det är det som skiljer åt. Ja, precis. Ja, Papopa var också en bra kontringsspelare. Så att, men jag vill ha in Wikström. Och Bernarsson gjorde ändå 8 mål. Så att vi kör på det. Okej. Spännande. Har du något att tillägga där, Johan? Nej, jag tänkte bara, så det var lite roligt att ni nämnde det där med Jossa och leverans. Han kanske levererar lite bättre än hans arbetsgivare gör, om man säger så. Ja, precis. En liten känga till Postnord. Men det var ju, det var också fantastiskt att ha en som jobbade, cyklade hela förmiddagen och så kom han till träning och så levererade han. Så det var en härlig kille. Ja. Ja, men sen 2009. Första tränaruppdraget, om jag förstår rätt. Assisterande tränare samtidigt som du spelar för den gamla IFK Sundsvall för dig då. Ja, precis. Jag måste bara backa lite grann. Man ska heller inte glömma Jon Eriksson. Just nu var det. Inte han med så mycket i Allsvenskan där på grund av skada och allting. Men han har ju också kunnat vara, han får bli första ersättare med Edvardsson. Och Edvardsson var ju en magisk personlighet, eller det är väl fortfarande. Helt fantastisk. Så att, ja. Han kan också vara första inhoppare till. Ja, Edvardsson har många nämnt som många gamlare som en. Ja, lite synd att han inte fick en säsong i Allsvenskan. Ja, kanske. Det var faktiskt det hade man. Det trodde jag på förhand, men så blev det. Det handlar väl om prioriteringar liksom, med ekonomi och allt. Och så skulle jag hoppa in på, vad sa vi? IFK Sundsvall. Ja, precis. Ni gick upp till division 2. Ja, precis. Det var ju Patrik Jonsson som jag jobbar med nu på fotbollsgymnasiet och i GIFA. Var ju han som var huvudtränare. Och jag var med som assisterande och spelade också. Så gick vi upp det året till division 2 då. Via kval var det. Så att, det var ett fint år. Första år som ledare, men nu drog jag handen till tunga lastet liksom. Det var han som var den ansvariga och jag hade väl vad jag tyckte till lite och sådär. Du var en tydlig mentor för dig, skulle jag säga. Ja, det skulle jag säga. Absolut. Han blev väl också, blev inte årets tränare det året tror jag, i Medelpad. Sen första uppdrag som huvudtränare i Ånge, IF. Ja, precis. På 2011. Ja. Ni vann serien och efter kvalserien är ni klara för division 3. Exakt. Och ni liksom verkar gå rakt uppåt i seriesystemet. Ja, det var också ett speciellt år för att vi gick ju obesegrade genom division 4. Gjorde ett kanonår, men vi var ändå inte klar fast vi hade vunnit serien, utan det var ett kval mot Hälsinglands vinnare. Och på den tiden så fick man låna spelare om man hade samarbetsavtal, så att vi mötte nästan ett division 2 lag. Vi mötte ju Hudiksvall nästan, fast det var Strand. Man hade ju Pelle Lööf, kom ihåg, och Sömfors stod i mål och flera som spelade med Huff som var med i det där kvalet. Så det var ju nästan, ja, var overkligt nästan. Sen tog sig den här egen bort efter det. Men då vann vi med 1-0 hemma på Ung IP som var en klar seger borta. Det var 3 eller 4-1 tror jag. Så att,
Sen gick det uppåt och då var det ju division 3 då, och då var det med några nya in. Bland annat så fiskade jag upp Oskar Nordlund som flyttade hem efter att ha varit hockeyspelare i Leksand. Leksands juniorer och flyttade hem till Västra som man kallar det. Han bodde väl i Ljungaverk tror jag på den tiden. Och han var väl lite förvånad när jag frågade om han ville spela i unga då. Men det ville han ju, och för säsongen gjorde han direkt mest mål. Och sen, nu är han i BP då. Så att, efter några år har han vunnit skytteligan i tvåan här i norra serierna, division 2 norra. Mm. Så att, första året var också nära, första året trean nära att gå upp direkt i tvåan. Jag tror att i slutet av serien där, då var vi bästa laget. Vi hade lite trubbig start, lite ovan med, det var lite tuffare matcher och så. Men sen hade vi Kvarnsveden som vann, hade vi sista matchen och då vann vi stort hemma, kommer jag ihåg. Så att vi vaknade lite sent. Året efter när vi gick upp, då hade vi ju, det var ju då ÖFK började att liksom stegra och flyga, eller vad man ska säga. Då lämnade ju de alla spelare till IFK Östersund som inte fick plats i Superettan. Och det var ju en hel hög av väldigt bra spelare. Så att IFK Östersund var ju skyhög favorit då innan den serien. Med massa Division 1-spelare. Men på något sätt lyckades vi vinna serien ändå och gå upp då. Så att, sen gick de ändå upp via kval, kommer jag ihåg. Sen var det Division 2. Och det var väl något år där vi mötte Sandviken. Jag tror vi vann hemma och kryssa borta faktiskt mot dem. Var väl med länge i toppen. Första året i tvåan. Tror jag slutade femma innan jag var färdigt. Och min sista säsong i ÖFK var blev trea. Var också med länge i toppen där. Mm. Det var fina år. Tog steg varje år. Och sådär. Så att, ja, och du har ju sett det år sedan 2013 i Medelbad. Ja, precis. Det, för mig passade det ganska bra att jag började fyran och jag kunde liksom utbilda mig varje år. Liksom, och ta steg och, ja, och sen när jag väl lämnade så kändes det perfekt att komma in i GIF Sundsvall. Liksom, komma lite närmare av laget och kunna se följa dem och komma med väldigt kompetenta tränare kring mig. Cedergren, Fransén med flera. Då. Hur märker man att det är Benny Mattsson som tränar ett lag då, så att säga? Vad är det du står bakom? Hur vill du att ett lag som du tränar, hur spelar de? Nej, men alltså grunden ändå, det är väl det hårda jobbet. Det tror jag, det kanske är Pelle som har lärt mig det liksom. Jag vet inte. Ändå tror jag alltid att jag haft det hårda jobbet i mig liksom. Men det är väl ändå grunden i allt, och att man är lojal och ställer upp på idén liksom. Sen kan det väl vara att det är såklart att om man har bollen så då kan man ju kontrollera matchen, så att det är väl en fördel av bollen. Sen är det en fördel att kunna kontra bra också, för det gör så mycket mål på kontring. Så att det är många delar i spelet som är viktiga. Sen försöker vi att spela ganska likt A-lag och vara en elitförberedande akademi då. Att både kunna kontrollera matchen men att vara bra kontring och gärna gå centralt och så vidare. Det jag tror påminner ganska mycket om hur Gävle IF spelar nu, i och med att man har Micke Bengtsson där som har varit i organisationen här många år. Skulle du säga att ni har någon speciell tränarfilosofi i Sundsvall här uppe? Att man får gå någon intern uppbildning eller liknande? Vi jobbade ju mycket med Soccer Service när vi hade samarbete med dem då. Och det var ju, det är de här bitarna, att vara bollförande och kontrollera matcher och hur man kan skapa övertal liksom. Ja, sen är det ju lätt, konsten är att inte bli baktung, att man får med spelare i anfall. För vill man kontrollera bollen bakifrån, då bör man ju ha övertal där. Men att ha övertal hela vägen, det är det som är konsten liksom. Mm. Och nu är du ju tränare för Sundsvalls P19. Ja, precis. Precis. Vad kan du säga är, för jag kollar lite på tabellen in här och det är ju, ni ligger väl på nedre halvan kan man säga. Ja. Djurgården toppar, Örebro tvåa där, lite överraskande, så det borde hänga med så bra. Precis. Men vad kan du säga, vad är största utmaningen att träna ett pojkar 19-lag? Nej, men det är väl att i år är det att vi har flyttat upp 7 spelare och det är så många har väl aldrig tidigare flyttat upp liksom till ett A-lag som också har åldern inne att spela i 19. Så att det är många unga som är uppe i A-laget, och det är klart att det påverkar ju
såklart kvaliteten på 19-laget. Men konsten är väl också att vara flexibel hela tiden och försöka hitta för spelarnas bästa liksom, hela tiden. I slutändan så är det ju inte, det är inte resultatet i en enskild match, utan det är ju mer på individen och att få att utveckla och få bra, fram bra spelare. Det är där det går ut på. Det är där akademin är till för. Precis, det är väl lite det som våran P19-tränare Mehmet Bakir också nämnde i intervjun som vi hade, att det kanske inte alltid är resultaten och tabellplacering som är det viktiga, utan prio är ju att få spelare som ni kan lyfta upp i A-laget. Exakt, och skulle vi prioritera resultat skulle vi såklart ta de här spelarna nere då, som är i A-laget i 19, och så skulle de unga som är uppe i 19, som är kanske ett, två år yngre, skulle de kanske vara 17. Det blir ju liksom en dominoeffekt. Så att, men vi försöker hela tiden liksom, kan man ta nästa steg då, då får man flytta upp och så försöka liksom hitta hela tiden så att man får en utmaning. Finns det något mål med att man ska flytta upp x antal spelare till A-laget var en del? De har ju haft strategidagar nu bara under veckan här och diskuterar just det här, om man håller på att se över vad som ska gälla för framtiden. Men klart och tydligt är väl att akademin blir toppvikt, liksom att man ska prioritera akademin ordentligt. Mm, sju spelare då, som till den här säsongen måste vara ett jättebra kvitto. Jo, det är ju såklart. Sen har vi ju många andra också som är från egna akademin, som Pontus Silver har ju varit i akademin, även om han har varit runt en sväng. Sen tillbaks Tobbe Eriksson detsamma. Och några andra, Dennis Olsson bland annat, även om han var proffs i Vitryssland en sväng innan han kom tillbaks. Så att det finns ju många som har Sundsvall med i sin, ja, under sin utbildningstid. Vilken upplevelse, proffs i Vitryssland. Ja, så att då kommer man tillbaks som glad sen. Men tänker att vi kommer in lite på spelarna i Gävle IF idag då, som du har lite mer koll på. Ja. Och Mikael Bengtsson såklart. Men vi kan ju börja med spelarna då. Det är ju 3 av 4 kan man säga. Du har inte tränat med Erik Granat, eller? Nej, alltså han har haft han inte tillräckligt mycket för att jag ska säga till att träna. Lite grann på 9 har jag haft han. Men han har framförallt tillhört A-laget under tiden jag har varit i GIF Sundsvall. Mm. Så att han har liksom gått lite utanför min radar. Och vad, kan du förklara vad NIO står för då? NIO, det är ju nationell idrottsutbildning, och det är ju fotbollsgymnasiet, man säger, det vi tränar förmiddag. Mm. Men om vi tar Sebastian Friman då, om du kan säga styrkor och utvecklingsområden. Man har inte sett så här extremt i år, men det har ju, han har ju haft så här individuella fina färdigheter med att kunna ta sig igen mot den. Han har jättefint skott, kvick och rapp. Spelare som kanske behövde jobba lite mer defensivt, lära sig defensiven lite mer. Mm. Det är väl framförallt det, ska jag säga. Så. Vad skulle du använda honom på i plan om du fick? Om ni spelar 3-4-3 så skulle det vara kanske en ytterforwards roll, eller vad man nu kallar det, den indragna rollen liksom, som i fyran. Eller i trean menar. Pocketrollen kanske man kallar det. Som Micke alltså, brukar kalla den. Ja. Mm. Pocketrollen ska jag säga. Mm, otroligt skadefödd i år. Ja, jättetråkigt. Vi trodde mycket på honom här inför säsongen och så. Men han har varit för mycket skadad, och det är ju jättesynd. Han verkar ha egenskaper som jag tror skulle verkligen lyfta Gävle. Han har också en bra fot liksom, på fasta situationer och på, som inläggsfot, jättefin fot. Okej, vi går vidare till spelaren som gjorde stor succé i Sollentuna-matchen, Axel Näsholm. Ja, det är också en spelare som är väldigt rapp och rivig spelare. Bra skott också. Det är väl kanske att öka effektiviteten. Han är, under de år jag hade han så man duktig att ta sig till lägen och ta sig förbi. Och, men han satte liksom inte riktigt pricken över iet i avslutslägen. Men lite sådana detaljer kanske faller lite på plats nu när han levererar så pass bra senast. Ja, sen att jobba hårt även i defensiven liksom. Jag har sett i år att han har utvecklat defensiven, absolut. Så att, ja, men kanske att fila lite extra på just det sista liksom, som sätter pricken över i ett avslutsläget, eller sista assisten
som ska leda. Det ska leda till ett mål. Liksom. Mm. Vi såg ju ett jävla IS-scena som man har spelat ganska mycket med ganska lågt tempo och försökt ha mycket boll och vänta in att motståndarna kan bli sökt och därigenom komma igen och få chanser. Men senast var det mer 4-4-2 så såg vi det, men ja. Man valde att inte kalla det efter ett annat sätt, men ja. Vi fattade det som det och att det var betydligt mer fart och fläkt. Ja. Och där kändes det som att han kom betydligt mer rätt i det. Men det kanske också har varit något som Micke har laborerat med. Nu såg jag inte riktigt den matchen, men att det jag pratade om att inte bli baktum kanske, att få med fler spelare framåt. Så att, kanske något det som han har laborerat med i formationen såklart. Mm. Ja, men annars är ju som Näsholm är ju en, han har ju jättefina individuella skills. Jättebolltrygg och kanske ska det behöva bli lite bättre att skydda boll liksom. Mm. Om man kommer så att det blir dueller, att man står mot duellen och skyddar bollen lite bättre. Men han kommer att kunna göra väldigt bra och se. Mm. Och Nils Eriksson. Det är ju en ja, han håller jättehögt. Jättefin spelare alltså. Väldigt spelskicklig. Jag kommer att göra något utvecklingssamtal så med honom, så sa han ja, vad han skulle utveckla liksom. Så sa han ja, jag skulle bli lite bättre att sticka in bollen centralt. Ja, fast det är det han är allra bäst på. Träna liksom diagonala in. Det är ju liksom absolut styrkan. Så att men att det handlar ju mycket om kanske inget specifikt på honom. Han är ganska allround-spelare. Alltså bra duell en mot en och bra att ta fram bollen offensivt och fin teknik och man kanske filar lite liksom på positionsspel, försvar och lite sådana saker. Så han skulle kunna spela ytterback? Yeah. Så man har verkar ha ganska, som du säger, bra offensiva. Ja, jag skulle inte säga att jag skulle inte ha satt han som ytterback. Det hade jag inte gjort. Men ja, det skulle säkert fungera. Men jag tror inte man skulle få ut full potential. Det tror jag inte. Han kan ju spela om man har tre back så kan han spela liksom ytterst till vänster eller höger. Mm. Konstigt nog, han är ju högerfotad, men han var alltid bäst till vänster hos oss. Mm. Av någon anledning, bra vänster också. Jag tror att han har gjort någon match hos oss som högerback, men att det har aldrig varit liksom någon tanke att han ska bli kvar där utan mer mittback. Mm. Och om vi tar huvudtränaren i Mikael Bengtsson som också var här i Sundsvall. Ja. Vad har du styrkor och utvecklingsråder om? Nej, men han är ju jättekompetent fotbollstränare. Väldigt taktiskt skicklig och jättebra instruktör. Jag gissar att ni är väldigt nöjda med jävla och bra liksom, att han vet vad han vill. Liksom. Han har en förmåga att kunna från teori liksom, ta det till praktiskt. Så att väldigt kompetent. Och vad exakt han ska utveckla, det är svårt för mig att säga. Alltså jättesvårt, det beror lite grann på vad han har för grupp och sådär. Men jag tror inte det är inte hans liksom högsta nivå, det är ju Jeanette, han kan ha högre också. Tror, jag. Mm. Tror, jag. Mm. Tror du att GIF Sundsvall skulle komma närmare samarbete med Gävle IF för dem, tack på de kontakterna som finns med Micke, gammal? Ja, alltså det är väl inte omöjligt att det skulle vara så. Sen är det väl alltid i det läge vi också, så har inte vi liksom möjlighet att ha massa spelare uppbundna på kontrakt och låna ut, utan har man kontrakt då måste man troligtvis vara här för att det är en sån ekonomisk situation vi befinner oss i. Men jag tycker att det är jätteroligt att vi har de här tre, fyra killarna med granater som är Sundsvalls killar, som också som personer är liksom toppklass alla fyra. Mm. All right. Det är en intressant tanke då, med tanke på hur styrkeförhållanden ser ut just nu. Mm. Det där med ett samarbete då. Men det är klart, Micke har ju sina kontakter här uppe också, så att ja, precis. Det blir kanske lite automatiskt på något det, vis det blir väl, han känner ju de här spelarna sedan tidigare och haft dem och vet exakt vad han får liksom. Så det är klart att då blir det lätt att värva sådana spelare. Mm. Där han inte behöver tveka så mycket, han vet personligheten också. Att det är ju ingen risk, om man säger. Han vet vad han får. Han vet exakt vad han får. Mm. Hur följer du Gävle IF idag då?
Jag brukar se matcher på nätet när de sänds. Jag brukar följa via sociala medier. Jag brukar lyssna på Gävlepodden. Så att jag följer ganska mycket. Jag brukar följa media också. Det är ganska mycket faktiskt. Även om jag inte har möjlighet att se alla matcher. Men nästan alltid ser jag någonting av någon match. Kan man säga. Highlights eller att man spolar lite i någon match eller så. Att, kanske blir det lite extra roligt nu när Micke Bengtsson är tränare där och lite av dina gamla adepter också. Ja, exakt, det blir klart. Det är klart att det blir så. När man känner spelare och känner tränarna, då blir det lite mer. Men sen är det också att när jag spelar där så blir man intresserad att följa laget såklart. Så att, jag träffade ju några också när jag var nere i Gävle Sandviken i höstas med nolletterna då. Ja. Sassa bland annat. Att, ja. Trevligt. Still going strong. Ja. Verkligen. Vi ska börja avrunda lite för att du har bråttom iväg och ska träna eller ha match med P19 här. Ja. Vilka möter ni då? IK Frej. Är det valet till oss? Se. Ja, just det, precis. Så att det blir en spännande match. Enkla tre poäng. Ja, det ska jag inte säga. Alltså det är inte som det har sett ut i år, utan alla matcher har varit tuffa liksom. Så att det bara får nog gå in med samma ödmjukhet i den här matchen som andra. Nu lyckas vi ta AIK senast då. Men det gjorde vi med ett hårt jobb och disciplin och så. Vad kan du säga om det? Har ju hänt ganska mycket i Gävle IF sen Pelle Olsson har lämnat tränarjobbet. Det har ju varit Johan Mjällby, Hojars Bagi, Roger Sandberg, Thomas Andersson, Marcus Bengtsson. Är någon av de här tränare du känt har du någon speciell liksom relation till någon av dem? Eller något du ser som de skulle kunna upp bättre? Eller någon du tycker har suckit ut och gjort det bra? Nej, alltså varje tränare som har varit där har väl haft olika förutsättningar. Det är väl, det kan man ta som Pelle i Djurgården räddar väl deras ekonomi om att liksom ha förstått allt helt fel. Och då har man också, även om man i slutändan fick gå, så gjorde han ett extremt viktigt jobb för föreningen. Och varje tränare som tar över ett lag eller en som är huvudansvarig bidrar ju på något sätt med sitt. Men de har ju olika förutsättningar, så det är svårt att säga liksom vad man ska göra på förhand. Ramlar man ur en serie så ja, men då kanske man har visst antal kontrakt på spelare som inte vill vara kvar och som kanske inte bidrar med energi och så vidare. Så att det, jag tror att nu handlar det om att komma i fas. Jag tror att det här året är kanske ett avstamp mot ett fint 2021. Och som sista fråga, om inte Johan har något mer, vad kan ni ge för tips? För Daniel Theorin som gäst oss förra året sa att du var väldigt fysisk och duktig och lite jobbig att möta som försvarsspelare så där. Ja. Har du något tips till anfallare som lyssnar? Vad har man då? Vad ska man tänka på när man kommer i närkamp med försvaret? Nej, men det handlar mycket om att positionera sig rätt och skapa tid liksom, så att man kan ta bra beslut. Så att positioneringen av att orientera och sen förhålla sig till det coachen tycker. Så det är en bra grund. Jobba hårt också, såklart. Så att sen har vi en guldklimp också med Isak då. Som ser jättefin ut tycker jag. Det har jag sett hittills. Så att det blir intressant att följa också. Lite för bra kanske. Man blir alltid orolig som liksom, supporter om man blir kvar. Jag tror inte att han blir kvar nästa år. Klart, han är lite för bra för ettan. Jag tror att han har en högre nivå än där han är nu. Alltså i den serien han är nu. Men att han har kontraktet år till. Så att, jag blir lite orolig här när Benny sitter där han säger att han har koll på honom. Ja, precis. Nej, jag tror inte att det är bara jag som har sett att han är duktig. Så nej. Att, det, nej, så men är det om man lämnar så lär ni i så fall få lite pengar. Så att då kan man utveckla någonting annat. Eller, ja, så att det är väl en fördel då. Men det är roligt att fortsätta att leverera forwards i så fall, för att Gävle IF har väl alltid leverera forwards, tänkte jag säga. En tradition. Ja, det är en tradition med Gernt och Orlov och så vidare med flera, många. Ja, jag tänker att vi avrundar nu. Vad tycker du, Johan?
Ja, otroligt fin. Ja, väldigt trevlig pratstund måste jag säga. Jättekul att få träffa och prata med dig. Tack. Något du vill hälsa till alla våra lyssnare? Nej, men jag önskar en stort lycka till, och jag tror att det här är, den här säsongen är starta någonting för framtiden. Det känns som att man, om jag som ser utifrån, det ser ganska stabilt ut allting. Det känns som harmoniskt. Det ser så ut om man ser laget spela. Och det går ju liksom inte det går inte jättesnabbt att bygga ett lag. Utan man får nog vara beredd på att ta det här året och så sikta mot nästa, så tror jag att det kan vara ett rejält avstånd. Och vara med och kriga i toppen. Ja, ordförandens rum. Vi kommer ju från ett konferensrum, det är ett styrelserum. Ja. Sen har vi... Här har vi ett taktiska genomgångar här inne. Ja, här är brukar sitta. Det här är A-laget och 19 och 17 håller till. Så där inne finns en liten dörr med så här inbedellt med TV och sådär. Okej, okay. Ja. Så går det bort då. Det är ju liksom sporten här uppe. Mm. Här inne har vi bankvalet, kontanterna. Oj, nej. Där ligger alla. Oda som jobbar med A-laget. Vi har ju Härnösands ryggklinik som jobbar med våra grupper. Så att vi har, men Oda sitter om här. Ja, det är klart som sängarna där borta. Sen har vi ett andra och behandlingsrum. Och så har vi Hagblom, sportchefen. Så har vi lite Lotta som jobbar på ungdom, har sitt kontor här inne. Våra medkontor kontor här var lite rörigt. Ganska fint tycker jag. Ja, och här har vi, ja, det är bara ett matrum. Ja. Här är mitt kontor. Och i mitt kontor, där är Micke Bengtssons gamla vapendragare. Ja, Håkastafin. Som jag har med Micke, tror jag, i 12-15 år snart. 12 i alla fall. Bara positiva upplevelser. Ja, jättebra. Vi var nere till Hudik och körde det tillsammans också, året före. Ja, spännande. Ja, just det. Ja, vi är jäkligt nöjda med Micke faktiskt, ja. Måste jag säga. Ja, det förstår jag. Ja. Och så lite så här köksten. Mm. Så har vi Jett Karlsson, jobbar på som ungdomsansvarig. Så har vi Ken som jobbar med idrottslyft och så vidare. Kerstin har hand om material. Mm. Dick, analytiker för A-laget och elitförberedande för min. Okay. Sundsvalls damfotbollsförening har två stycken kontor här. Och så A-tränarna. Det här bara ett stort kontor. Smider planen. Mm, här smider de sina planer. Sen har vi en nedervåning också. Som är lika stor. Sen har vi marknad i två kontor, konferensrum lag fram, och sen han som är säljchef, Daniel Näslund, sitter här inne. Sen har vi bortåt åt andra hållet. Karro som är hand om kiosker och så vidare på arenan. Och lite mer för marknad, ekonomi har vi. Och sen det här rummet måste vi nästan filma lite. Thomas som handlar om våra integrationsprojekt, Back to Basics. Har ett speciellt kontor. Han har stört lite upp kan man säga. Läckert. Sen har vi, alltså det är egentligen köksdel, fikarum. Och så sen det här players launch då, måste jag säga. Här har ju A-lagsspelarna sina frukostar innan träning och en liten så här TV-hörna där nere. Nu har de inte haft frukost nu på grund av pandemin. Att det inte var det så mycket här under den här säsongen. Otroligt stora lokaler det har. Ja, verkligen. Men vi är ganska nyinflyttade här. Så att,
det är det här året då, så att det finns ju potential att göra lite mysigare med kanske gardiner. Mm. Men man får ju ta det efter dem. Mm.